Ja, Jan Alboge, seger 2-1 mot Falkenberg. Hur var matchen från din horisont där bak? Ja, det var relativt lugnt så sett, men ändå, det är lurigt sådana här matcher. Det kan hända saker och man får hela tiden vara på tå. Som sagt, det kommer straff där och tyvärr lyckades jag inte ta den. Det var, känns otroligt onödigt igen att släppa ett onödigt mål. Men annars stod man där bak mest och tittade och såg att vi spelade och hade jättemycket boll och skapade jättemycket, men vi fick inte riktigt till det. Men Sören fick till det, men som sagt, två gånger här med två fina mål som gör att vi vinner och det är underbart. 0-0 i pausen, vad sa ni där inne? Nej, fortsätt, gör det vi gör fast i lite högre tempo och började göra det så svårt. Vi ville göra sådana här riktigt vackra passningar många gånger som inte satt, utan sätt dig på fötterna med högt tempo så, och att vi skulle börja med ett jäkla tempo, vilket vi gjorde med första kvarten, 20 i andra så ja, spelade vi ju handboll om man säger så runt deras straffområde. Så det går vi utdelningen med, vi gör 1-0 där i den vevan. Så ja, nej, starka 3 poäng. Måste match som vi vinner, alla måste matcher för våran del så sett, men jag tycker det är starkt av oss att vinna så sett. Det är ett jäkla starkt kämpande lag i Falkenberg och vi krigar ner dem.